Hej och välkomna till geovloggen. Här står jag i regnet i en svensk storstad och vi ska ta ett närmare titt på ett bostadsområde som för några år sedan lämnades i sitt öde. Familjerna var tvungna att flytta härifrån för här skulle det byggas ett nytt tågspår. Men när tågspåret uteblev så började kommunen tänka om. Kanske ska vi utöka stadskärnan och bygga någonting här. Men nu står i alla fall husen här i väntan på vad då? Att någonting ska ske. Vi ska ta en lite närmare titt på de här husen och så ska jag berätta lite historia kring dem och varför de står tomma. Vi tar en titt. Det finns platser som känns som om tiden har stannat. På den här lilla gatan står villorna fortfarande kvar. Hus med verandor, snickarglädje och trädgårdar som en gång sköttes med omsorg. Äppelträden håller på att slå ut och regnet smattrar mot de gamla fönstren. Och på avstånd hörs stadens brus. Men något är annorlunda här. Ingen bor kvar. Fönstren är igenbommade, dörrarna är låsta. Trädgårdarna har börjat växa fritt. Det som en gång var ett levande bostadsområde har förvandlats till något som närmast kan beskrivas som en spökstad. Det märkliga är att platsen ligger bara ett stenkast från stadens centrum. När de första villorna byggdes här i början på 1900-talet låg området i utkanten av staden. Omgivningarna var betydligt mer lantliga än idag och husen fick namn som speglade tidens ström om ett lugnare liv nära naturen. Med åren växte staden runt omkring den, men den lilla gatan lyckades behålla sin speciella karaktär. Här skapades en grön oas mitt bland järnvägar, vägar och nya bebyggelse. Under många år bodde familjer här. Barn växte upp i husen, trädgårdarna sköttes och grannarna lärde känna varandra. Men samtidigt började stora planer ta form. Tanken var att området skulle ge plats åt framtidens infrastruktur. Fastigheterna köptes upp och husen hyrdes ut med tillfälliga kontrakt i väntan på rivning. Sakta men säkert försvann de boende. Ett hus i taget tömdes. Tills hela gatan stod öde. Det som gör historien extra speciell är att de ursprungliga planerna senare förändrades. Den stora satsningen som en gång motiverade uppköpen ska inte längre byggas här. Ändå står villorna kvar i väntan på sitt öde. Samtidigt är det svårt att inte känna att något värdefullt håller på att försvinna. Inte bara gamla hus utan också berättelser om människorna som levde här. För när rivningsmaskinerna en dag kommer hit försvinner inte bara byggnaderna. Då försvinner också ett litet stycke historia. Väldigt intressant område och jag tror att det var väldigt idylliskt med att bo här innan industrin och tåget växte fram och tog över området. Jag hoppas att de familjer som bodde där en gång i tiden nu har det bra där de bor nu. Tack så mycket för att du tittade på det här lilla äventyret härifrån den här svenska storstaden, så hörs vi snart igen på nya äventyr. Hej då! Nu ska jag gå in och sätta mig i en torr bil och åka hemåt.